Eli nyt vain. Helvete. Ah, shit sport. Sluta. Fotboll ska vara enklare. Jag får nästan tömma den i... Ja, du har den där. Va? Är inte färdigt? Nej. Tyst. Det är inte själva matchen som är smärtsamt därefter. Ibland sticker man två gånger. Va? Va? Vad säger du? Du är inte klok. Grabben. Hårt tryck och is för det där örat. Sitt still. Mycket vodka och is efter det här. Ja. 8 milliliter. Så säkert 10 i alla fall. Det var så jag tänkte 2 centiliter. Jag har haft en större spruta. Nej, böj inte ner huvudet. Nej, jag är substans. Almost look like a year soon. Blöd ett armbrosk. Fan, det är mycket kvar. Du får nog sitta här.